ska vi se då om jag har lyckats trycka på rätt knappar här då. Det verkar så. Vi hoppas på det. Hej. Ja, du hör att jag är lite teknikstressad. För varje ny telefon man blir tvungen att skaffa sig så är det ju samma sak fast med nya knappar. Idag tänkte jag en gammal låt, höll jag på att säga. Nej, men alltså för mig en gammal låt. Jag lärde mig den säkert för 20 år sedan. Det var Johnny Soling som lärde ut den på en kurs i Malung. På Malungs folkhögskola som jag gick då läsåret 90-91 måste det ha varit. Och det var 10 minuter kvar till kafferast. Eller lunchrast eller vad det nu var. Så han jag lär ut den här låten då. Och det var låten som kallas för Undsett Holmen. Och den har jag fått upp i minnet nu. Jag har inte spelat den på jättelänge. Och det blir ju så med låtar som man inte har spelat på länge. Man använder gammal teknik och så här. Vi får se hur det går. Det är lite lurigt det där. Det har jag märkt. Alltså man spelar en låt som man har spelat för 10 år sedan. Och så spelar man den nu. Och upptäcker att nej, men det kan jag göra bättre. Och det kan jag göra bättre. Så att man blir aldrig färdig. Men Undsättholmen är en liten holme i Siljan. Och det är inte norra Siljan, för den känner jag till, för jag är uppväxt i Mora. Så Lillsiljan, alltså ja, Mora, Sollerön, Nusnäs, den lilla pölen då. Som inte är sån liten pöl den heller, den är 150 meter djup på mitten. Den känner jag till och jag har aldrig hört talas om någon Undsättholme. Och det finns säkert någon historia kring det här, för att det låter ju Undsättholmen. Någon har blivit undsatt på den där holmen eller från den där holmen. Men det spelar ingen roll. Den här lärde jag nu ut på 10 minuter och nu ska jag lära ut den på 10 minuter. D-dur. Thank you.
hur ska vi lägga upp det här då? Jag tar den sakta. Nu, det vart ju lite dubbelgrepp och lite sådär. Men jag tar den sakta utan dubbelgrepp. Bara meloditonerna. En, två, tre, fyra. Och stråkföringen. Jag kan försöka att göra som jag gjorde. Om det nu var så, John, eller du, det vet jag inte. Men okej, okay. Jag försöker sakta med rätt stråkföring. Tre, fyra. Han lärde ut en stämma också helt, fast det var så kort tid. Och det där är ju märkligt hur minnet kan fungera. Jag har inte spelat den här låten på 20 år och det var 30 år sedan han lärde ut den. Men jag vet att jag spelade den med en kompis, till och med spelade in den på skiva. Det var bara det att vi glömde att sälja skivan. Vi var försökskaniner i en studio. Alltså en kille som höll på att bygga upp en analog studio, för han var så mot det här digitala. Nej, det var analogt. Så han köpte grejer från tv och så här liksom. Och så fick vi vara... Ja, vi fick spela in gratis för att han ville prova alla sina apparater. Och det blev en skiva som vi glömde att sälja. Men en stämma. Jag tror att Johnny spelar ungefär så här. Vi får ta det i tempo. Nej, vänta. Så var det inte. Thank you.
tror jag att han la stämman på den låten. Vad gör vi nu? Ska jag berätta om ett äventyr på Siljan? Alltså, associationsbanorna går ju sin egen väg. Nu har jag två att välja på. Om jag ska välja när jag och farsan var ute och fick en hel 10 liter zink med abborre. Eller om, nej, vi tar den här. Då var jag och en kompis. Vi var väl 10-12 års åldern. Gick väl typ på mellanstadiet. Och vi fick den fantastiska idén att min eka, eller min och min, mina föräldrars eka, vi skulle kunna göra den till en segelbåt om vi bara hade tillräckligt stort tyg. För då skulle vi kunna spika fast det på åren. Och den här dagen hade vi tur. För hans morsa, hon hade tvättdag. Och på sträcket ute, alltså klädsträcket, så man hängde ju tvätt utomhus. Det fanns ju inte torktumlare och sånt där på den tiden. Den hängde det, både lakan och örngott och tröjor och allt möjligt. Så vi tog ett stort lakan, en hammare och 8 spikar. Vi tog aldrig mer än vad vi behövde. Och cyklade ner till lekan. Och så spikade vi fast det här lakanet. 4 spikar i varje åra. Och så puttade vi ut. Och det blåste den dagen. Det var därför vi aldrig kommit på den här idén. Och så satt vi och seglade ut på Siljan, alltså från Mora och söderut ner mot Sollerön och Nusnäs, alltså på det jag kallar för Lillsiljan. Och den är inte så jäkla liten som man tror, utan det är ganska stort, 150 meter djupt i mitten där någonstans. Och vi seglade på och det gick hur bra som helst, och vi studsade fram på de här små vågorna, för det blåste bakifrån nordlig vind. Och det visste vi inte att det var ett dåligt tecken. För normalt så blåser det sydlig vind på sommaren. Det är därför det vattnet är varmare i Mora än i Leksand. Alltså badvattnet. Troligen är fisket bättre i norra Siljan än i södra. Men det börjar smälla bakom oss. Och vi fattar ju till slut att det var ett åskväder som var på väg rakt över oss. Och så mycket visste vi, fast vi var så pass små, att det är livsfarligt. Så ner med det här seglet och riv loss lakanet i med årorna. Vi måste tillbaks. Och det var ju lika långt tillbaks som till land någon annanstans. Så att där gjorde vi faktiskt inget tankefel. Det fanns i. Vi var mitt ute på Lillsiljan. Men vi överlevde det också. Ovädret drog över och vi. Och jag tror till och med att vi lämnade tillbaks lakanet. Vi var ju ärliga pojkar faktiskt. På den tiden, höll jag på att säga. Nu tar vi ju så här att jag spelar, om jag klarar det. Alltså det här är ju, jag har ju inte förberett, jag brukar förbereda mig. Men idag fick jag bara en idé. Jag spelar stämman ett varv och sen melodin. Så att du får spela melodin ett varv och stämman ett varv. Som man brukar göra om man är stämspelare. Då hänger man med melodin och så säger man jag tar stämman. Och så byter man till stämman. Och så blir alla jätteglada. Så jag spelar baklänges, liksom bakvänt, och börjar med stämman. Thank you.
berätta någon mer historia från Siljan? Nej. Jag kan nämna att Siljans vågor är inte lika farliga som Orsasjön. I alla fall, alltså sydlig vind i Siljan kan ge ganska stora vågor. Västlig vind i Orsasjön kan ge jättetoppiga och höga vågor, för det går grund rakt över sjön. Så akta dig för västlig vind om du ska segla på Orsasjön. Det får bli dagens visdomsord. Tack för att du finns, höll jag på att säga. Hej då!